Idag tänkte jag att jag skulle ge mig på den här dörren. Modellen är jättefin som allt annat som jag ger mig på. Men färgen är, den är väldigt grön. Så nu då lite reklam för vårt lokalbyte. Men på bilden där bakom så ser ni dörrar. Ja. Och jag tänkte att jag skulle få den här dörren att se ut som den här som är på bilden. Så det jag tänkte ta fram då, det är en ljusblå variant och så är det en ganska skrikig limegrön variant och en mörk turkos variant. Jag kommer använda lite krackelering och jag kommer slipa ganska mycket på den. Och sen kommer jag försöka få färgerna att liksom flyta ihop under tiden jag målar så att det liksom blir övertonat på sina ställen. Vi får se hur det går för att jag har bara provat på en sån här liten planka. Jag kan mest visa den plankan. Jag vet inte om man ser den riktigt. Jag tror det blir bra. Det jag kommer börja med nu då, på kanter och sånt så vill jag att färgen ska flyta ihop och tonas ut i varandra. Så därför kommer jag göra de färgerna, eller kanterna sist. På själva speglarna här på dörren så vill jag ha, kommer jag mer slipa fram och skrapa eventuellt fram slipningar och sånt mer. Så därför börjar jag med dem för att då gör det ingenting om färgen torkar. Och som ni ser här på den här bilden igen då så kommer jag börja med det mörka. För det, ja, jag tror att det blir rätt. Innan färgen hinner torka nu så kletar jag på nästa färg. Det här blir Authentico Lemon Lime heter den här. Jag vill liksom att det ska smälta ihop och tona ut sig bitvis. Så kör på. Ganska mycket färg på penseln. Sådär, nu är min toppgrund färdig. Jag använder ju den knallgröna färgen under. Kommer komma fram sen när jag jobbar vidare med detta. Men grunden här uppe i alla fall är färdig nu. Och i och med att jag har valt att tona in färgerna så har jag jobbat med väldigt, väldigt tjockt lager med färg. Så det kommer ta en stund för detta att torka. Men det ger det tid. Den får väl stå till imorgon eller något. Nu har den här tjocka färgen fått stå och torka. Det jag ska göra nu är att både skrapa och slipa runt om i kanter och lite överallt i Sverige. Så jag ska fortsätta måla uppe på med andra färger och lite tekniker.
Som nästa steg nu så ska jag ha på cracker glaze. Ganska mycket på vissa ställen bara, inte över hela. Så det är bara att öppna burken. Blanda runt lite grann. Jag har inte brytt mig om att ta bort de här smulorna. Jag har borstat bort en del, det värsta utav smulorna som har blivit när jag skrapade och slipade. Men eftersom att jag i slutet kommer vilja få ett mörkt vax, så vill jag att de här bubblorna liksom ska vara kvar så att det kan ge lite mer effekt. Så jag låter dem ligga, så testar jag bara över. Nu då har jag förberett lite. Jag har förberett 2 olika färger. Jag kommer börja i detta hörnet här, för att det vill jag ska gå mer i grönt liksom. Och här uppe i det här så vill jag att det ska gå mer från liksom blått och turkos. Så därför har jag förberett bysantin. Och så har jag förberett green tea. Här har jag väldigt mycket, på sina ställen i alla fall, har jag väldigt mycket cracker glaze under. På de ställena där jag inte har det så vill jag framkalla shipping, alltså färgen flagar. Så därför har jag tagit fram Miss Mustard Seeds Hemp Oil. Att ha olja mellan färglagen gör att toppfärgen liksom inte kommer fästa lika bra, så då kommer färgen börja flaga. Jag har förberett med lite vatten här bara för att jag ska få en, om det behövs då, om färgen börjar torka för snabbt, så kommer jag vilja ha på lite vatten för att liksom få en jämnare uttoning på det hela. Nu måste jag jobba ganska fort för att färgen inte ska torka emellan, så då kör vi på. Just det, jag har flera penslar också som jag har tagit fram och förberett då, bara för att om jag får för mycket olja på en pensel så vill jag inte doppa det i burken för att få blanda in olja direkt i burken. Därför har jag tagit fram säkerhetsrull och extra penslar. Men ja, vi kör på. Häller lite olja och överallt. Ganska mycket. Så.
Nu har dörren så gott som torkat. Det är fortfarande lite oljerester kvar över hela, men det gör inte så mycket för att jag ska ändå jobba ännu mer med det. Dessutom, om man börjar skrapa på färg som inte är helt torrt så det kommer bli liksom lite gummiaktigt på där, alltså den färgen som man skrapar på. Vilket kommer ge en effekt som liknar det här återbrukat material, den känslan liksom. Så jag kör på med att börja skrapa och slipa. Som avslut har jag valt att använda Miss Mustard Seeds, ett klarvax och ett brunt vax. Klarvaxet kommer jag använda då på de områden där jag tycker att det blir alldeles för mörkt med det bruna vaxet då, bara för att sudda bort det. Jag har låtit alla såna här, eller inte alla, jag har tagit bort en del. Men sådana här smulor då som har blivit från när jag skrapat har jag låtit ligga kvar den här gången också. Det kommer göra att det liksom inte fläckvis då, där de här grejerna ligger så kommer det bli inget vax alls i hörnen och sånt.